Ja, hej och välkommen till min kanal och min restaurang. Det är jag som är Figgen. Idag ska vi servera 3 stycken rätter här. Skip preparation phase. I don't need to prepare. Ge mig orders. Hörru, kyparen. Sätt igång. Hallå? New order. Salmon steak and boiled potatoes. Inga problem. Salmon steak and boiled potatoes. I'm proffset salmon steak and boiled potatoes. Hur ofta kan jag säga salmon steak and boiled potatoes? I don't know. Här har vi en massa skit. Bort med skiten. Det är någon typ av sås i den här som inte riktigt vet var den kommer ifrån. Vi häller ut den. Så, upp. Nu ska vi se. Det är lite olja på den, va? Fan. Ursäkta. Ja, då ska vi se. Vi behöver 10 ml olja. Inga problem. Vad är det här för äckligt? Vem har inte städat? Det är jag då. Så, 10 millimeter. 10 ml. Vi behöver salt. Det där är peppar. 5 gram. Så, perfekt. Sen ska vi ha... Helt. Puff. Perfekt. In i pannan med dig. Förberett och klart. Sen ska vi ha potatis också, va? 36 sekunder serve hot. Vatten. En lite vatten, tack. Fan, vad är det här? Det är vatten. Det är potatisvatten, tror jag. Nej, det är fel. Okej, du är tom i alla fall. Ner med dig. Och sen upp med dig. Och så en liter vatten. Gud vad långsamt det tar. Tid. Höpp. En liter vatten. Smask. Så. Vi behöver också salt. Salt. Hur mycket var det? Hur mycket salt var det nu då? Min telefon tror att jag pratar med den. Käften! Boop. Måndag. Fan, vad håller du på med? Nu ska vi se. Vatten. 20 gram salt. Yes, box. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Så, 20. Varsågod. Ställer vi dig här. Är du en potatis? Du är en citron. Okej. Okay. En potatis. 300 gram potatis. Varsågod. Det var en. Det var 2. Let's go. Så. På med vattnet där. Steka dig. Satt vi på rätt. Yes, box. That's it, va? Boil för 120. Ja. Och så en liten tallrik. Vi tar en stor tallrik idag. Varför inte? Åh, hej. Schemack. Och så ska du bara bli klar här, så vänder vi på dig, där har vi dig. Stäng det här, det är fan, man kan få den där i ögat. Och sen så ska vi ha en sån där, där ligger du och skräpar. Spatula, jag tror du blir klar innan potatisen, va? Potatisen är inte ens kokat, va? Ja, ja, ja. Sånt som händer, vad då för sås? Det är ingen sås här, det är fan, det är olja. Sås, har jag inte diskat den där ordentligt? Ja, skitsamma. Jag är en ansvarsfull kock. En sida klar och sen ska vi då rotera dig. Smask. Perfekt. Och så potatisen där snart klar. Perfekt. Så slänger vi dig där. Har vi en tång? Hallå? Fan. Där har vi tång sen. Mycket bra. Mycket bra. Så. Så är du snart klar där. Och du börjar bli klar där. Vattnet kokar. Underbart. Okej, vi är klara med dig. Kan vi hoppa över till nästa? Okej. 50% tid. Ah, ja, inga problem. Jag tajmar det där väldigt bra, tror jag. Jag är bländ nu. Jag hade en massa fett och grejer i det där. Det är inte så länge. Nu är den bländ. Så att du är klar. Och du är klar. Fram med dig till tallriken. Hallå. Hej. Hej. Jo. Det passar. Hallå. Hur var det jag gjorde där? Rotate left. Okej. Okay. Off. Nu blev jag lite kladd där. Men det är lugnt. Så. Bort med dig. Och så har vi potato. Så, fan stressad jag, varför är jag där? Det vet inte jag. En potatis till dig. Release. Vilken fin uppläggning det här blir. Och så en potatis till dig. Hallå. Fan, nu ligger på golvet. Kan vi stänga av det här också? En massa gas och grejer runt. Hallå. Potatisen. Kom till lilla vän, kom till Figgen. Hallå, potatisen. Kom. Inte, fan. Hallå. Men, är du dum i hela faderullan? Jag behöver bli... Hörru, tången, det är något fel på det. Ge mig potatisjäveln bara. Hur svårt ska det vara? Så, potatis. Så, shalaf. Lägg dig där. Ta dig, servera. Fan, nu tappar vi potatisen. Hallå. Varför lå... Helvete. Kom så. Jag håller på. Så, jättebra. Och så lugnt, försiktigt, så serverar vi potatis. Varsågod. Pling, pling, pling. Here we go. Varsågod. Boff. Nästa order, tack.
Kolla här. Overall score, det är maximalt. Jag är så duktig på lokomat. Guest complaints. Vadå teknik? Vadå heating mistake? Var det för varm potatis? Sula. Så, nästa. I'm ready for everything. Ah! Gazpacho. Food processor. Åh, jag har ett pris här. Hej, hej. Lägger dig där. Ja, det blir bra. Så, det är ett stekbord där. Så där, ja. Gazpacho. Ska vi se. Gurk. Agurk. 320 gram. Agurk. En på dig. Det måste vara skitlätt. Gazpacho är väl inga problem, tänker jag. En på dig. Sen vill vi ha tomater. 360. Ona tomatas. Dos tomatas. Det är tre tomater ungefär, eller? Så snabbt ska det gå. Schmack. Tomatas. Hallå. Jag får se hur mycket det... 360-320. Jättebra. Red bell pepper. Paprika. Paprika, paprika, paprika. 240 du. Och du ska i... 480. Det är bara två stycken så här. Skit i att ta bort den gröna delen. Det bidrar till smaken. Den kanske redan borta i och för sig. Så, smask. Sen, bröd. Fan, ska vi ha bröd i den där? Det visste inte jag. Okej. Okay. Hur mycket bröd skulle vi ha då? Vi ska ha 150 och du är på 300. Så vi... Hallå, kniven. Menar ni att jag måste köpa ny kniv? För att någon är jävligt slarvig. Ja. Utensils, please. Hallå. Knife. Give me the most expensive, best knife ever. Thank you. Så ska vi bara dela brödet här på mitten. Det är väl inget problem. Smask. Nej. Lägg ner kniven där nu. Så, tack. Och då ska vi se. 337. Ah, det får bli lite mindre blöd. Så. 137. Kan vi ta en liten del bröd där bara. Så. Då har vi mycket bröd. 192. Det blir brödigt där. Jättebra. Sen ska vi slafsa ihop det här. Inga problem. Kör. Så. Add to mixture. Olivolja 30 ml. Ja, ja, inga problem. Har vi, vart fan är oljan då? Har vi förstört alla oljor? Ah, ja, vi får köpa ny. Liquids. Olivolja, please. Yes, please. Thank you. Korkar vi upp den här och då var det 30 ml olivolja. Nu ser inte ett skit här. Så. Olivolja, varsågod. Vinäger. Vinäger. Wow, vad du spann. Du ska ha 30 sådana. Så, det är lite extra så. För den goda smakens skull. Ramla inte där nu. Svartpeppar och salt. Det kan jag. Är det salt? 10 stycken. Så, det blir lite extra salt. Skitsamma. Inte plant. Så, tack. Sen ska vi ha svartpeppar 10 gram. Jajamän. Så, varsågod. Sen ska vi då ha 300 ml in i deep bowl. Du är en deep bowl. Bowl basic. Deep plate basic. Varsågod. 300 ml. Inga problem. Så har vi lite gazpacho till senare. Det är jättebra. Garnish with chives. Okej. Okay. Vi bara hälla ut här. Hallå, pizza håller jag på att säga. Ja, det blir bra. Du får extra stor portion. Det bjuder vi på. Chives. Parsley. Chives. Varsågod. Hur mycket då? 8 gram. Hur mycket är du då? 2. Jag skulle vilja kunna ha flera sådana här i handen. Så. Perfekt. Kolla vad fint det är, gott folk. Schmask. Kling, kling. Gazpacho. Tiden är bra i alla fall. Sen nu blir inte maten perfekt. Men det är sånt som händer. Guest complaints. För mycket smakar av olika saker. För lite grejer där. Jaja. Temperaturen var perfekt. För det är kall jävla soppa. Okej, okay, next. Come on. Come on. I'm on a roll. New order. Pork chops with baked potatoes. Okej. Okay. Vi behöver pork chop. 200 gram pork chop. Upsi hoppsi. Porky choppy. Jättefin där. Och du ska salt, svartpeppar och timjan. Inga problem. Salt. Det där inte där. 4 var det väl. Så. Jag tror jag 4 i alla fall. Väldigt ja då. Och så salt. Det är... Salt! Fan är du? Varför ligger det citron där? Hoppas inte hälsovårdsmyndigheten kommer, då blir jag körd. Så.
Perfekt. Och sen så ska du sunflower oil. Ut med dig. Så där har vi dig. Sunflower oil. Hur mycket då? Vi ska ha så mycket som 30 ml. Inga problem, inga problem. Go, go, go. Så. Schmask. Och sen ska du steka 90 sekunder. Inga problem. Vart har vi dig då? Där. Boff. In i pannan. Smask. Smask. Så. Rätt panna. Så. Sen då potatis. Potatis. Cut potato 300, inte 50 gram chunks. Inga problem. Where's the potato? There's the potato. 300 gram till 50 chunks. Det är typ klyftpotatis. Hörru. Så. En i mitten. Så. Och en i mitten. Så. Det var bra, eller? 300 potatis. Och det här är typ fel sorts gram. Men det är lugnt. Och så ska du på en tray, va? Med salt. Ja, men det är skitbra. Så. Jag är proffs. Det blir lite ojämnt stekta kanske. Men det är sånt som händer. Så. På med dig. På med salt. Lite sådär. Jättebra. Det var 7 gram på potatisen där. Seasoned salt. Baka 18-80 sekunder. Upsi hopsi. Stäng in dig där. Hur mår du? Du mår snart bra. Vart har vi stekspaden? Den har vi där borta. Okej. Då kör vi. Så, smaskig hops. Kom igen, ska bara vända dig här, kör Bosse. Jag tror det är allt, eller? I hope so. Wow. Transfer place, serve hot. Okej, vi behöver en stek, sån här, vad heter det? Plate. Brr. Så vänder vi dig bara lite här. Och hej. Perfekt. Steak away. Och hur mår potatisen då? Hälften. Okej, inga problem. Let's go. Jag är inte stressad. Kom igen. Hörru. Put some tvål här in. Watch it out. Så. Och så put it out. And then hot water. Disk it a lot. And then put it out. Så. Oj, inte på golvet. Och så skölj it out. Så. Jättebra. Nu är du ren. Varsågod. Stäng av dig. Ska vi se. Hur mår du? Du mår snart klart. Och du börjar bli bränd, va? Ja då, du är klar. Hallå. Sätter vi dig där. Fram med tonken. Vart är tonken? Tonken, vart är du? Satan, perkele. Nu ska vi se, du är snart klar. Tonken, stopp. Så tonkar vi upp dig här. Hallå. Lägger dig där. Och release. Perfekt. Lägger bort dig för att du håller på att bli klar här. Nej, det är du inte alls. Hinner en potatis till. Minst om det. Hörra, kom hit. Så. Ska du på tallrik. Så. Kolla vad effektivt. Så. Hallå. Nej, men vad fan. Kom hit. Så. Lugnt, riktigt. På tallrik. Varsågod. Hör, tonken. Kom tillbaka. Varsågod. Tonk. Så. Hallå. Så, jättebra. Ah! Nu är du klar. Porky choppy. Ta porky choppy. Varför kan jag inte ta dig med dig då? Är den för tung? Jag vet inte. Tatis. Release. Hoppa, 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 hoppa. Av med dig på tallrik. Av med tallrik på dig. Så, fint. Vart har vi spatulan då? Spatula. Så, det måste gå snabbt och effektivt kök. Och det ska bli gott också förstås. Så, och sen på dig. Hold to rotate. Så. Du ser lite ro ut. Ja, det är sånt som händer. Det är bara fläsk. Hopp. Så. Vackra sidan uppåt. Nu kör vi. Potatis, pork och choppy. Varsågod. Here we go. Go, go. Snabb mat där i alla fall. Kolla. Taste. Soka. Guest is pleased. Flavors. För mycket salt. Bad cutting teknik. Men i övrigt så var det bra. Okej. Okay. Nästa. Kan vi få något nytt nu då? Fisk. Har vi gjort fisk idag? Ja, det har vi gjort. New order. Jag fick faktiskt baked trout. Take the trout. Trouty. Baking tray. På dig. Kom hit.
Sätter vi dig här. Fan, missar vi en potatis? Ja, skitsamma. Salt dem. Nähä. Att inte salta fuck, nu måste jag köpa en ny fan. Vem fan har så här? Du måste ju kunna komma emellan här för att kunna helvete, fan. Nu ska vi se hur mycket vi skulle ha den då. Black pepper 5. Black pepper 5. 5 black pepper. Okej. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Tack, varsågod. Och sen skulle vi ha timjan. Femma. Timja femma. 1, 2, 3. Hallå. Så, femma. Varsågod. Och sen kliar lite näsa. Dill. Dill i dill. Dill i dill. Varsågod. Femma. 1, 2, 3. Så där nere. En till. Så, tack. In och baka. Varsågod. Hallå, fisken! Fan, vad färsk den var. Kula. Hörru! Hörru! Sluta! Fisken! Kom hit. Inte ligga på golvet. Så. Fisken, in i dig. Stänga där, varsågod. Vad gör vi så länge då? Vi ska ha cut lemon. Okej, okay. Cut lemon into quarters. Lemon. På den, nya kniven, varsågod. Into quarters. Något sånt där. Puff. Och så tar vi dig. Puff. Och så tar vi dig. Puff. Ah, fuck. Ah, ja, det blir bra. Hallå. In med kniven så vi inte tappar bort den. Det blir dyrt då. Garnish parsley leaves och det där. Ah, ja. Hallå. Baked trout. Hur har jag scrollat klart då eller? Okej. Okay. Parsley leaf 6 gram. Persilja, persilja, persilja. Tallrik. Tallrik. Persilja. Lemon, varsågod. Fan, vad många bitar det blev. Det var inte meningen. Jävlar, hur mycket citron vill man ha? Det är skitmycket citron ju. Ta put it on här. Varsågod. Akta brödet bara. Ta, så. Här kanske. Ja, så. Och så missar brödet. Perfekt. Och så bara en lemon kvar. Schmack. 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 Så. Persilja. Persilja, persilja, persilja. Jag tror det var 6. Och ska du ha lite, bara lite... det som är så gott. Vad heter det? Pepparrot på. Är du klar eller? Det är du faktiskt. Sant. Sant för dig. Du är klar. Persilja, pepparroten, varsågod. Och hur mycket då? Vi ska ha pepparrot. 5 gram. Yes box. Så, lite för mycket. Men okej, okay, det går bra. Ah, fan, den var varm. Kom hit. Tack till fisk. Hörra, sluta. Fan, den lever fortfarande. Nu ska vi se. Där har vi den. Kan vi put on tray? Hörra. Put on, inte te. Release. Hör du spatula? Där hänger du lite smidigt, schysst. Så, och så bara on plate. Och sen bara rotate. Smack, filibombom, varsågod. Hallå. Och så tar vi dig, balanserar över här. Kom igen, inte fisken ramlar inte. Så, kling, kling, kling. We go. Kolla här, smaken nästan perfekt. 4 scores, very good. Vad klagar du på? Det... ofta man klagar på ofta man klagar på att citronen är felkuttad. Va? Det är... sopor. Ja, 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 ja. Gott folk, vad tyckte ni om detta denna lilla dag? Opsi, helvete. Trodde inte den skulle gå igenom så, men okej. Okay. Då vet man det. Just det, saltet. Helvete, kan vi rädda saltet? Där har vi saltet. Kom då, saltet. Ja, vi kunde rädda saltet. Och sen skulle vi rädda dig här också. Det är lite gazpacho där bakom, men det är lugnt. Glöm inte att tumma upp det här klippet om ni tyckte om det. Glöm inte heller prenumerera om ni inte redan gör det. Så ställer vi bort den här, tror jag. För det är inte dumt att hålla på och leka med. Kan man spruta med den här? Rätt på råvarorna, varsågod. Hallå, jag vill inte... kan vi slänga dig? Bra. Okej, du ligger där. Tack så mycket för att ni tittat. Hej då!